tre. Bästa replayen alltså. Jag spelar inte in då, men nu kör jag på replay här. Tre. Spola lite. Jag var tvungen att liksom typ kolla en grej här. Så. Amen. Så. Tre. Jag var tvungen att liksom typ sådär. Liksom. Jag var tvungen att. Här råkar jag ner, så åker till Retail. Jag ska åka till Retail här. Och så får jag en slide också. Jag ska kolla om jag hade en fästning på mig, för det kändes som något kropp på mig. Så åker vi till det här. Där tar vi en buske där. Ja, vaken där. Här. Och det roligaste. Alltså, sicken dyr. Jag bara kom in där bara. Alltså, han märkte inte mig. En buske i ett hus. Alltså jag garvade sönder där. Ja, alltså gud vad jag garvade. Jag garvade sönder där alltså. Och sen så kom glädjedödaren. Sen så kom en glädjedödare och bara. Där. Nu kommer glädjedödaren. Han där. Här kommer glädjedödaren och bara. What the fuck? Ja. Ja, det var det. Alltså, tumme upp för den roligaste videon ever.